den vinstrikaste svenskfödda avelshingsten genom tiderna. Han är alltså fullständigt unik. Han vann Europas Grand Circuit 2 år i rad. Han vann Elitloppet, han vann världskuppen. Han noterade svenska rekord över både kort- och medeldistans. Han vann Olympiatravet och jubileumspokalen inte mindre än 3 gånger. Han vann Oslo Grand Prix, Hugo Åbergs och Åby Stora inte mindre än 2 gånger. Och drog sig tillbaka med 27 miljoner på vinstkontot. Ni vet också att Gide är en häst med en historia verkligen. Skadad, borta länge, tveksamt inför comebacken och sen en fabulös karriär. Är först in på upploppet. Nummer 3 Steinlager tar upp jakten, men 8 Jide Palema rycker undan någon längd. 8 Jide Palema leder före 3 Steinlager och nummer 8 Jide Palema, han är på väg mot en helt överlägsen seger. Nummer 8 Jide Palema. Carte Baudrini, nästan kommer in på upploppet. Nummer 4, Jide Palema leder. Han har skaffat sig en klar ledning. Nummer 10, Carte Baudrini jagar. Men Jide Palema, han kommer att göra det igen. Tredje raka Olympiatravsegen för nummer 4 här. Jide Palema!